Hej, jag heter Wille. Jag var på Webbhallen. Ikväll släpps GTA 4. Och folk köar. Vissa har köat i 20 dagar. Här i 19 dagar och nu är det dags att ta reda på varför det är så många som är beredda här och stå här. Du kommer få spelet för en krona nu, eller hur blir det? Hoppas det. Du hoppas det, okej. Okay. Annars blir det limited edition utgåvan. Yes. Du som har spelat så länge, vad är det som verkligen är bäst med GTA? Ja, det är väl att man kan göra så mycket som man vill själv. Är det en bra kö ikväll? Det är det. Vilket tidigare spel är din favorit då? Det var San Andreas. Vad är det som gör GTA till GTA? GTA, det är så jävla realistiskt. En kostymnisse i kön? Ja. Vad i hela friden? Jag försökte se någon slags maffia ut. Det är så? Ja, så du har till och med ringen på lillfingret. Fick du gräva djupt för hela den här kostymen och sånt? Ja. Eller låg du bara... Nej, det är sånt där har jag mycket av hemma. Jag har kunnat få be om att få köpa ett Xbox 360 Elite med GTA 4 för en krona. Sen så passar jag på att vara ädel, så du tar inga pengar från de andra heller. Nu är det så här att det finns en ibland oss som har förtjänat en konsol mer än de flesta på grund av personen han är och på grund av den distansen han har åkt och på grund av att han gjort så mycket för alla oss andra. Var har vi honom? Var är han? Här är han. Kom här. Kom hit. Kom hit. Regihåll, är du där? Kom här, ska vi gå in. Ska vi göra en liten grej här. Han ska ha sitt spel här. Kan du lägga upp det åt honom? Han ska ha hela konsolen helt enkelt. Punkt slut. Där är det. Håll upp det. Kom igen. Ja! Jävla nice, så alltså, fy fan! Ja, han ger mig kram! Survive! Yeah! Come on! Yeah! Come on, you bitches!